som ni kommer ihåg har vi jobbat lite grann med yrken och vad man kan jobba som. Och idag så har vi en mamma som är här. Och det är Kevin, det är din mamma som är här idag. Och vad är det hon jobbar som? Frisörska. Mm. Så välkommen in då, Jennifer. Med en datter gullig tjej, 32, tvåbarnsmor och Karlstadbo, driver en frisersalong. När jag var 20 kom mitt första barn. Det var mammas Moa, mitt eget goa lilla honungsflan. Krista gulligt gjorde jag. Ja, det var en liten inledning. Jag heter alltså Jennifer Samuelsson och jag är mamma till Moa och till Kevin. Ja, och jag är här för att berätta om mig själv, kallas för Gullatussan då, och om våra lilla goa familj med pappa Mattias. Ja, här står vi tycker så mycket om varandra, pappi och jag. Jättehärligt har vi det. Till sen då pappa börjar spana ut. Han spanar lite som en sjöman kan man säga. Han ser en liten flicka, eller en stor flicka, som står böjd. Så här står hon. Titta här vad konstigt. Hon står och tittar ner i vattnet. Hon kanske har tappat något. Ja, så står hon i alla fall. Ja, då kommer pappi här och han spejar och spanar. Oj, får han se? Hoppsan! Här står hon och tittar ner. Jag tror jag går fram till henne. Ja, och där står de tillsammans. Och det var väl där allting tog slut kan man säga. Och jag har inte mer att säga heller, utan att vi gör på det där viset med pappi. Ja. Och jag tackar så mycket. Tack så mycket, och så går vi på lunch då.